Det är en sak som folk kanske opponerar sig över nu när jag berättar detta, men skitsamma. Jag tycker det är viktigt. Hela bytta. Blåser det så mycket idag så du blir alldeles... du är rädd nästan. Det knakar och brakar överallt, håller på. Alltså, du gillar inte när det blåser så. Vi ska gå ut och kolla hur mycket det blåser. Testa oss fram. Det är riktigt blåsväder idag. Jag tror det blåser kuling. Minst. Men skitsamma. Nu ska vi göra någonting som jag tycker är ganska skoj. Vi ska använda murikan. Och vi ska tända på grillen här. Och murikan. Och så ska vi fritera torskrygg. Med, alltså med panko-panerad helt enkelt. Det har vi gjort några gånger jag och Siv, så nu tänkte jag att nu ska jag prova detta idag igen. Och det är länge sedan vi gjorde det, så att det blir spännande det här. Jag tänkte, ja, för skojs skull så stod jag och kollade på vad det kostar att göra 4 portioner av den här torskryggen. Och torsken är på 420 gram, det är 3 bitar. Den kostar 120 kronor. Och sen så var det ju den här påse med wokgrönsaker, den kostade 30 kronor och så äggnudlarna kostade 14 kronor. Så ungefär 160 kronor, vilket gör då ungefär 40 kronor per portion. Och det kan man väl tycka vad man vill om, höll jag på att säga. Det är ju inte så dyrt, 40 kronor. Det tillkommer lite såser och sånt, men de räcker ju flera gånger så det är svårt att räkna med det. Men 40 spänn för en portion, det får man vara nöjd med. Det är ju billigt ju. Och gott blir det också, förhoppningsvis. Kan du vara med på tv? Kan du vara med på tv, Peter? Ska vi se. Skära det här i lagom bitar också, tänker jag. Någonting sånt skulle jag kunna tänka mig. Det här är ju klabbigt som fasen alltså. Jag hade ju inga ägg i huset här. Det var en jädra tur att jag hade ägg i husbilen. Till de här grönsakerna som jag ska voka så att säga, så tänkte jag ha lite sås där i. Vi ska ha lite vanlig sweet chili sås. Sen ska vi ha lite oystersås. Den är ju lite, vad ska man säga, lite sojabaserad, smakar lite soja. Fisksås ska vi ha också lite grann. Den är lite salt, lite saltig så. Det är bra att smaka på det. De här olika grejerna så man vet vad det smakar när man stoppar ner det i maten, känner jag. Teriyakisås, det vet inte om vi har använt någon gång. Men den har jag smakat på och den är ju jättegod. Det är ju nästan som lite godisaktigt. Det är så sött och gott. Det är lite svårt för att förklara smaken. Men den är jättegod den såsen. Teriyakisås. Så den ska jag testa i wokgrönsakerna och nudlarna när det går tillsammans då. Då kör vi de här 4 ingredienserna, pang på bara rätt ner och så blandar ihop det. Och så ligger fisken vid sidan om då. Ja, nu är vi ute i solen, det var värst vad ljus och fin jag blev där. Wokgrönsaker. 5-7 minuter står det, 500 gram. Och så hittade jag faktiskt lite spetspaprika i kylen. Den har legat där framme i... Ja, jag vet inte, ett par, 3 veckor och den var hur fräsch som helst. Det har sån här, finns ju en zon i kylen där man lägger grönsaker och sånt. Och där hade jag den. Och den har hållit sig. Ja, den är som ny fortfarande.
Det är helt otroligt alltså. När jag höll på att prata med er nu så hade jag på pasta, eller nudlarna inne i köket. Så kokade kastrullen över lite. Och de nya moderna spisarna, de tål fan inte att det kommer vatten på utsidan. Så rinner det ner och så blir det kortis i någon knapparna där. Och så gick säkringen. Jag hörde hur det puffade till. Och det är andra gången det händer. Och det är en ganska ny spis alltså. Det är... Fan vad förbannad man blir alltså. Att inte det tål att det kokar över vatten. Så nu får jag ta och koka upp nudlarna här på grillen helt enkelt. Och en sak som man får passa sig för när man kör med olja, det är att det skvätter väldigt mycket. Så att det är lätt att bränna sig. De här nudelpaketerna, de är det är jättemycket nudlar i ett sånt paket alltså. Det står att det är 4 portioner. Det är liksom 4 små kakor med nudlar. Och det blir hur mycket som helst. Lukten som kommer nu är ju fantastisk. Det är nästan lite restauranglukt. Man tar upp en bit och så delar lite på den så. Så ser man direkt om den är färdig. Den här är perfekt skulle jag säga. Det här gillar smarrigt ut. Smakar smarrigt. Smakar jättegott. Nu ska vi köra på wokgrönsakerna här alldeles strax. Och det var lök i den blandningen med. Fan vad gott. Det är ju gott ju. Man tar tiden lite, ungefär 7 minuter ska det här ligga och puttra här. Nu är det varmast i mitten så man får blanda emellanåt. Kör vi lite oystersås här tänker jag. Och så får man ju givetvis smaka sig fram här. Jag tyckte ju den här teriyakisåsen smakade väldigt gott alltså. Oj, det blir nog lite mycket kanske. Och så ska vi ha lite salt. Men det ska ju blandas upp med... När jag säger salt så menar jag den här fisksåsen. Och sen ska ju detta blandas med... nudlarna också. Så. Oj, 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 vad det luktar gott nu. Herregud. Kanske kunde ha haft ett bättre verktyg. Vilka goda smaker det blir. Fantastiskt. Så jäkla gott. Det rekommenderar jag er att göra någon gång. Om ni inte har gjort det redan. Så jäkla simpelt. Det är ju en del moment såklart. Men det är ju ganska enkelt måste jag säga. Nu ska vi ha med lite nudlar. Och det ser jag så här. Det är alldeles för mycket 4 paket. Eller det är ju ett paket med 4 kuber. Nudelkuber eller vad man ska säga.
Men det blir väldigt gott. Vi drygar ut det lite. Den teriyakisåsen var god. Den ska ni prova. Och så oyster, det är ju någon typ av, jag vet inte, men det smakar lite som soja tycker jag. Ja, skulle man servera här nu då så skulle ju fisken gå uppe på här eller runt här nu. Så blir det ju, ser det ju riktigt trevligt ut. Men nu ska jag ta lite och sen så ska jag göra matlådor av det här tänkte jag. Och det är klart att den där krispiga ytan som är på fisken här, den kanske försvinner lite när man gör matlådor. Men så är det ju med all mat tycker jag som man gör om det är grytor. Så tappar det ju spänsten lite när man gör matlådor. Korv stroganoff är väldigt bra att göra med matlådor för det tappar ingenting. Det blir bara godare. Vad tycker ni? Ser det inte smarrigt ut? Jag tycker det ser jättegott ut. Och det bästa av allt är att det smakar jättegott också. Så nu ska jag hugga in på den här tallriken. Till den här rätten så blir det en IPA. Där har ni det. Faktiskt följare fram och hälsa på mig. Så det var ju trevligt. Det var första den här helgen. Nu ska jag ta och fixa i ordning en cykel tänkte jag. Och så ska jag ta och cykla in till Varberg. Jag ska posta ett paket. Och så ska jag handla lite på ICA. Vad säger du Holly? Får du vara själv en stund här Holly? Ja. Och du var själv här en stund har du. Ja, nu har jag varit och lämnat in paketet och det gick alldeles utmärkt. Så nu är jag mitt inne i Varberg centrum. Jag funderar faktiskt på att gå och ta en bira någonstans. Så jag tänker ni hänga med. Tjenare på er. Brooklyn East IPA. Den var god. Nu slog det mig precis att det låg ju frimärken i paketet som jag skickade. Det hade avsändaren skickat med mig så jag ska sätta på paketet. Det glömde jag av och så betalade jag porto. Men det är märkligt, man kvicknar till när man får en klunk ur. Åh herregud. Det här stället brukade jag och Siv sitta på faktiskt, när vi var här. Kolla, här kommer min ginne. Tack så mycket, tack. Jag sa, det här är liksom livskvarter, man kan bo så här och gå ut så här en stund. Ja. Det här är livskvalitet tycker jag med Guinness. Vill du smaka på Guinnessen älskling? Jag vill smaka på den. Vill du det? Jag bara smaka på den. Den är väldigt speciell. Och så får man dricka lite för att smaka på den. Du kan inte bara ta skummet. Och det gjorde du nu, du bara tog skummet. Men jag tycker det är gott. Men den är lite god bara, för den är lite... Det är bäst. Ja, men den är lite mullig. Mullig? Ja. Är den mullig ja, eller? Ja, lite mullig. Ja. Ja, jag tycker det är kul med en Guinness ibland. Men den är inte äcklig, den är lite mullig. Nej.
När man cyklar så blir det ganska lite småkyligt. Det blåser och där ute jätterön, där blåste det jättemycket. Så jag tog på mig så att det inte skulle frysa. Men det blev jävligt varmt när man kom in hit. Fan vad varmt det var. Fan vad gött det var med IPA. Det är som bensin för bilen. Eller diesel för bilen. Ja, jag ska åka till, eller cykla till ICA Hajen tror jag det heter. Handla lite mer mat. Får vi se vad som händer framöver. Det är en härlig park jag hamnar i här. Tillbaka från min lilla cykeltur. Och när jag åkte härifrån så var det faktiskt lite mulet och lite halvtråkigt. Nu är det definitivt bättre. Nu är det supervädret. Nu ska jag ta en öl och sätta mig på min bänk framför husbilen. Nu hör jag lite tysk klingande från någon här bakom mig. Jävla gött väder det blev. Fan, nu smakar ölen ännu bättre om man sätter sig där. Hallå, bitte. Ja, men kom då. Var inte så sur, bitte. Ja, kom då, bitte. Ska du stå på huvudet? Ja. Är du lite sur? Att jag var borta? Va? Kom med Peter, jag kom då. Kom och säg hej. Jag handlar mat. Jag handlar till dig också. Ja. Håll dig Peter. Jag handlar till dig med. Dina favoritpinnar. Det var den värsta ICA-affären jag varit inne i någon gång. Det är sånt där låst mod, eller vad man ska säga. Jag vet inte vad jag ska göra. Eller ja, jag ska gå ut med Harley nu. Det vet jag att jag ska göra. Men sen så är jag helt liksom... Fan, ska jag laga mat? Ska jag jobba med datorn en stund? Jag har en hel del jobb i datorn att göra. Ska jag bara sätta mig och kolla ut. Det är jättefint väder alltså. Det blåser lite grann så det är lite kyligt. Eller kyligt, men har man en tröja på sig och kortbyxor så är det jättegott att sitta där. Fast jag tror vinden lägger sig snart och då blir det ju genast mycket varmare. Men jag är lite sådär, jag vet fan inte vad jag ska göra liksom. Och jag har ingen lust att brassa på en jävla massa, jag har inte ens ingredienser att göra någon sån här special... mat heller, eller om man säger lite roligare mat. Det är mest korv och potatissallad och pyttipanna och färdig mat som jag har gjort hemma och panpizza och jag har någon thai-gryta som jag kan värma på också. Jag tänkte ett tag jag skulle köpa lite fisk och gjort något roligt i Murika. När jag var inne i den här ICA-affären, den var helt bedrövlig. Det var så mycket folk. Och jag har aldrig varit där såklart. ICA-Hajen i Varberg. Det var så mycket folk. Och när man inte vet var grejerna finns så blir man ju tokig till slut. Så att, när jag hade fått det viktigaste så gick jag bara ut.
Det var gött att jag hade elcykel, för det var värst var det vilken motvind det var hem. Nej, jag ska gå ut med hållet nu en sväng. Show me life, show me love, make a change, time is up, we can wait for better days. Lyxig potatissallad, räksallad, tomater och gurka, två korvar och stekt ägg. Den ena äggulan gick åt helsike rätt igen. Ja, lyxigare än så blir det inte när man är enkelman. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love, this is all we got. Show me life, show me love, this is all we got. Show me love, show me love, this is all we got. Show me love, show me love. Ihop. Tänker jag åka vidare. Det är midsommarafton. Men jag har faktiskt ingen lust att stanna kvar här nu. Om jag ska vara ärlig. Jag har ingen lust att sitta här själv och titta på alla som käkar sill och dricker nubbe och unga som springer omkring och säger mamma, pappa. Så att jag drar. Jag vet inte om jag ska åka hem eller om jag ska åka någon annanstans. Det har jag inte bestämt ännu. Det är en sak som folk kanske opponerar sig över nu när jag berättar detta. Men skitsamma. Jag tycker det är viktigt. Och med risk för att en och annan kanske inte håller med mig nu, så ska jag försöka förklara mig på ett så bra sätt som möjligt. Lättförståeligt hoppas jag. Det här är någonting som jag har lärt mig under alla år som jag har haft båt och besökt hamnar. Och mariner, ja, på alla möjliga ställen. Jag ska ta ett exempel så ni förstår vad jag menar. Om man är seglare, motorbåtsåkare eller vad man nu har för båt spelar ingen roll. Låt säga att det är ett pensionärspar som ger sig ut på veckorna med sin båt. De vill inte ligga i hamnen på lördag, söndag, fredag, lördag, söndag, för då blir det mycket bök och stök och ja, det blir mycket helgfolk så att säga. Så pensionärerna vill ha det lugnt, de åker ut på veckan och så åker de hem på fredag dag kanske. På fredag så börjar det fyllas upp med båtar i hamnen. Och då kommer ett litet problem om man inte gör på rätt sätt. Och det här är en sak som handlar om förtöjningslinor och elkablar. Man gör på samma sätt med förtöjningslinor som man gör med elkablar, eller tvärtom. Man gör på samma sätt med elkablarna som man gör med förtöjningslinorna. Och det är så här att om pensionärsparet är först på en plats och lägger sin förtöjningstamp över en stolpe, och sen så kommer nästa båt och ska lägga sin förtöjningstamp runt samma stolpe, då lägger man inte förtöjningstampen över den tampen som redan finns där. Utan då drar man den i öglan under grannens tamp och så upp runt stolpen. Då finns det nämligen inga problem för pensionärsparet när de ska ge sig av hemåt sen att ta loss sin tamp, för då ligger ingen tamp över den tampen. Låt säga att det blåser lite grann och det är bra spänn på tamparna, så måste ju du plocka bort först grannens tamp och sen din egen, och så ska du lägga på grannens tamp igen. Så gör man bara inte, och det har de flesta lärt sig till sjöss. Vad har nu kablarna med detta att göra då? Jo, det är precis samma sak med kablarna.
Om du kommer till en marina, drar din kabel och du är där tidigt på veckan. Och så kommer det båtar titt som tätt under veckans gång hela tiden. Vad betyder det? Jo, det betyder att låt säga att det ligger 7 båtar till bredvid den som inte fanns där när du kom. Då har de dratt alla sina elkablar över din kabel. Och då betyder det att när du ska åka därifrån tidigare så måste du dra hela din kabel och kanske trumma och alltihopa under alla dessa kablar. Vad gör man då? Jo, då gör man så att när man kommer som båtägare till en marina och ska dra sin kabel så ser man alltid till att dra sin kabel under de kablarna som finns där redan. Då har man löst detta problemet och det blir ett system av det som funkar alldeles utmärkt. Och nästan alla, inte alla, det finns en och annan som skiter i det, men många i båtbranschen, de känner till detta och de gör så. Och det funkar jättebra. Men jag känner att inom husbilsåkandet så har man inte anammat detta alls. Det är en jävla virrvarr bland kablarna. Och som idag när jag lämnade och det har kommit massa husbilar efter mig så fick jag dra min kabel under massa och slingra dem runt och hit och dit. Det var ett jävla virrvarr. Och så är det inte om man gör på rätt sätt. Så det retar jag mig på. Jag vet inte vad ni tycker, men det är något som går att förbättra bland campingar och husbilar. Men följer man det här systemet att man tar alltid sin egen kabel och lägger under de kablarna som är där så blir det per automatik ett system i det hela. Och den som kom först, hans kabel ligger alltid över så det är bara att ta kabeln och åka därifrån istället för att behöva slingra under alla kablar. Och så blir det ett system när varje båt kommer. Jag vet inte vad ni tycker, om ni håller med mig eller inte. Och så åker vi upp på den nya bron. Show me life. Show me love, make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love, show me life. Framför oss så ser ni det nya Karlatornet som blir en av de högsta byggnaderna i Skandinavien sen, eller Norden åtminstone. Show me love. This is all we got. Show me life. Show me love. This is all we got. Show me life. This is all we got. Show me life. Show me love. This is all we got. Show me life. Show me love. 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 Här gick jag i skolan en gång i tiden, i de här områdena. Kranen känner jag igen, den är med på bilderna. Fan, så var spännande. Här är det. Där stod det lite husbilar. 5 stycken. Här hänger hängbjörken rätt nere i vägen. Du har ankommit till destinationen på höger sida. Ja, vad trevligt. Ja, vi får väl titta här lite och se vad det är för någonting. Här kanske man kan äta lite sill och potatis. Ja, jag vet inte. Alternativet för mig idag är att åka hem och äta lite sill och potatis. Eller att jag sitter här i solskenet här nere och tittar på industrier och båtar och stadsmiljö. Jag har ju inget ont i stadsmiljö vad det beträffar. Jag gillar ju det lite gamla, genuina. Här finns en marina längre bort med en massa båtar också som man kan gå och titta på. Det som känns lite viktigt om man ska promenera iväg eller kanske rent av åka in till stan, det är om det står andra bilar här. Så att man inte är helt själv. Jag har ingen aning. Enligt Park for Night och alla de kommentarerna som är det så har alla känt sig hur säkra som helst. Jag tror inte det var någon kommentar där det stod någonting om skumkvarter och att det ränner fel folk här och så. Utan folk var, kände sig, flera hade varit där flera nätter så att, och tar färjan in till stan då.
Den går ju här någonstans tydligen. Frågan är var bara, det vet jag inte. Ja, men vi får utforska det här lite. Vi får kolla var fan vi har hamnat. Undrar hur nära jag kom staketet. Jag tyckte jag kom nära staketet, men jag vet inte. Det var ju gott om plats. Nu kan jag till och med gå förbi. Det var inga konstigheter. Det står jättebra här. Hallå, lilla Bette. Hallå. Känner du Göteborgslukten? Vi ska se om vi hittar vindmuffen till den här. Var kan jag ha lagt det? Här tror jag vi hittar min vindmuff. Där var den. En liten råtta. Det är frågan om vi ska ta en komma framöver. Eller om vi ska ta det lite försiktigt och gå ut och kolla först. Jag tror vi går ut och kollar lite först. Håll i putte. Vi går ut och kollar lite först. 48 timmar avgift. Jag säger, ladda ner appen Parking Göteborg på App Store eller Google Play. Och så kod 3955. Tysk bil. Och det var också en tysk. Det är nog tyskar alltihopa. Tror jag. Den var också tysk. Han har kört upp på nivåklossar. Den var också tysk. Det var tyskar allihop. Men vad var det jag såg då? Jag såg ju att det fanns solstolar och grejer och sånt. Vad fanns det när de gjort av det? Ja, det är borta i något kanske. Det är längre bort. Ja, det här är ju industri. Område. Gamla varvsområden alltihopa. Och här är en av kranarna kvar. Det är häftigt. Undrar om det är Ingvar Oldsbergs kran eller om det är den kanske. Någon av de här kranarna eller om det var allihopa har ju Ingvar Oldsberg sett till så att de har fått stå kvar. Om inte jag har helt fel, men jag för mig det var så. Han propagerade ju för att man inte skulle riva de här gamla kranarna. De används ju inte längre. Där nere ligger den här indiska restaurangen jag pratade om. Masala. Street kitchen. Det fanns hushållsavfall container. Det var ju jäkligt käktigt. Och där borta stod det faktiskt en skylt husbilar. Så jag vet inte om jag kom fel väg. Men här ligger en liten marina. Lindholmen. Nästan mitt emot Stena Line. Danmarksterminalen. Här hittar jag. Det här var alldeles intill husbilarna fast åt andra hållet. Här har man gjort i ordning med lite sandstrand och parasoller och solstolar. Och bänkar. Och så ligger det kafferosteri där, ett café. Det är ju inte öppet idag såklart, eftersom det är midsommarafton. Men det är många som skriver att de har enormt gott kaffe där. Och där sitter Börje. Luktar det gott, Peter? Ha? Luktar det gott? Ha? Ja, fan vad kluven jag är nu. Kluven heter det, va? Jag vet inte vad jag ska göra. Vad säger du? Ha? Vad säger du, lilla? Ja, vad säger du, lilla? Är det varmt? Ja, du ville jag skulle bära dig på slutet här nu, för tungan hängde på dig. Det var så varmt. Vad ska vi göra, Olli? Vad ska vi ta vägen? Ska vi åka hem?
sätta oss på altanen. Jävla kranar, de här gamla. De ser verkligen gamla ut. Tänk på den tiden det var full fart på de kranarna. Vilket liv det var här nere då. Då såg det annorlunda ut. Då var det ingen sandstrand här. Eller? Jag har vacklat fram och tillbaka. Den här parkeringen, husbilsparkeringen, det är egentligen ingen fel på. Det var lite käckt där borta med bänkar och grejer. Och vädret är ju perfekt idag egentligen, för om man nu vill sitta där. Men det är midsommarafton. Nästan allting är stängt. Det är inte öppet midsommarafton. Så det är inte rätt helg för att åka hit, känner jag. Så jag tror den här midsommarveckan, så att säga, den slutar här för eran del. För min del fortsätter den ju hemma såklart. Jag ska ta och käka lite sill och potatis och gräddfil och så vidare. Men jag åker hem. Jag tänkte ett tag, fan, jag kan ju sitta här och göra det. Men nej, jag skiter i det. Jag åker faktiskt hem och så får Harley springa lite grann hemma också. Så kanske jag åker hit en annan dag eller någon annan helg. Och så kanske vi tar färjan in till stan. Promenerar lite i stan, sitter på någon utservering där och göttar till det och så. Men idag är det så mycket som... det är klart det finns ställen som är öppna på midsommarafton, inte det. Men det är mer stängt en sån här helg än vanliga helger, om man säger så. Så tack för att ni har tittat och jag hoppas att ni hänger med i nästa episod. Nu åker jag och Harley hem och så försöker vi göra det bästa av det. Ha det bra allihopa och tack för att ni har tittat än en gång. Glöm inte tumme upp och kommentera gärna om det är någonting som ni vill säga. Ha det bra, hej då.